Svaret är ja. Kammaren övergår då till att debattera justitieutskottets betänkande 14, Riksrevisionens rapport om styrningen av rättskedjan. Och ordet går då först till Magdalena Schröder, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Det grova våldet har nått historiskt höga nivåer i Sverige. Det vi kallar för skjutningar och sprängningar, trots att det egentligen är mord eller mordförsök och bombdåd, har blivit så vanligt förekommande att det ibland bara ges en notis i tidningarna. Enligt Brottsförebyggande rådet inträffade 257 sprängningar under 2019. Det är nästan 5 sprängningar per vecka. Polisen behöver avsevärt stärkas för att ha förmåga att bekämpa gängen och utreda brottslighet. Men fru talman, det går givetvis inte att beakta polisen enskilt. Hela rättskedjan måste tas hänsyn till. När satsningar görs på polisen får det effekter för Åklagarmyndigheten, Sveriges domstolar och kriminalvården. För att inte flaskhalsar ska uppstå behöver styrningen av myndigheterna vara sammanhållen och präglas av en helhetssyn. Dels för att åstadkomma effektiv och rättssäker lagföring, dels för att stärka det återfallsförebyggande arbete som kriminalvården bedriver. Och framförallt för att alla de människor som har blivit utsatta för brott ska få upprättelse. Rättsväsendets samlade kapacitet att stoppa kriminaliteten måste stärkas. Fru talman! Idag debatterar vi regeringens skrivelse med anledning av Riksrevisionens granskning Styrningen av rättskedjan. Riksrevisionen har i sin granskning konstaterat att det förvisso finns arbetsprocesser vilka skapar förutsättningar för ett rättskedjeperspektiv, men konstaterar också att det finns inbyggda risker vilka försämrar förutsättningarna för ett rättskedjeperspektiv. Ett riskområde som nämns är Justitiedepartementets interna organisation och ansvarsfördelning som riskerar till att leda till att rättskedjan endast i begränsad omfattning behandlas samlat. Riksrevisionen pekar också på att rättskedjeperspektivet är frånvarande i regleringsbrev och att målformuleringar i första hand rör enskilda myndigheter, vilket leder till att verksamhetsplaner tenderar att bli myndighetsnära. Riksrevisionen skriver också att i fråga om resursfördelning mellan och inom departementet tas låg hänsyn till rättskedjan. Fru talman, det här låter ju byråkratiskt, men i praktiken är de risker som beskrivs i granskningen risker som kan skapa flaskhalsar mellan rättskedjans myndigheter och därmed försämra den samlade kapaciteten att stoppa kriminaliteten. 257 sprängningar, 334 skjutningar, ökat antal våldtäkter och en ökning av ungdomsrån med hela 30% är, för att uttrycka det milt, fru talman, helt oacceptabelt. Och det här är bara ett askplock av statistiken endast för 2019. Så här får det bara inte fortsätta. Ska vi lyckas vända utvecklingen måste regeringens styrning av rättskedjans myndigheter präglas av långsiktighet och ett helhetsperspektiv. Därför vill jag avsluta med att yrka bifall till reservation 1. Tack. Tack så mycket. Då går ordet till Helene Vilhelmsson, Centerpartiet. Varsågod. Tack, talman. Ja, vi har idag att fatta beslut om Riksrevisionens granskning av hur ytterst regeringen styr rättskedjan och de rättsvårdande myndigheterna. Det vill säga regeringen, regeringskansliet, polisen, åklagare, domstolarna, kriminalvården. Och varför är det här viktigt då? Ja, förstås för att det här är ju en sammanhängande kedja. Och vad kan hända om det inte fungerar? Ja, man kan ju förstås inte bara satsa i ena änden av rättskedjan. Man kan inte bara satsa på fler poliser men inte göra några fler åtgärder.
För då kan det leda till stopp i domstolar, långa häktningstider eller överfulla fängelser. När satsningar görs på polisen kommer det att innebära följdverkningar för övriga myndigheter i rättskedjan. Verksamheterna hänger ju ihop och de olika myndigheterna påverkas av varandras arbete. Och för att inte flaskhalsar ska uppstå så bör styrningen eller måste styrningen av myndigheterna vara sammanhållen och präglas av en helhetssyn. Det här kan tyckas vara en något grov beskrivning över skeendet och naturligtvis så sker det flera processer inom regeringskansliet, inom myndigheterna för att det här ska fungera. Och de processerna kan tyckas små men de är ack så viktiga, vilket Riksrevisionen påtalar. Talman, regeringen och regeringskansliet och dess medarbetare ska naturligtvis göra regelbundna avstämningar i arbetet för att se till att helhetsperspektivet och rättskedjan ska garanteras. Men revisionen påpekar att det här ligger i många fall på enskilda medarbetare och rutinerna brister i när och varför avstämningar ska göras. Och det framgår också av Riksrevisionens rapport att det i kansliet, regeringskansliet saknas och på myndigheterna saknas principer för bedömning av behovet av avstämning med andra handläggare, budgetsamordnare, analysfunktioner. Och det här riskerar ju att leda till inkonsekvens och oförutsebarhet eftersom ansvaret ofta hamnar hos enskilda handläggare. Och så kan vi inte ha det. Regeringen medger också brister i dokumentationen om hur arbetet bedrivs. Centerpartiet anser att regeringen behöver förtydliga och skärpa rutiner och riktlinjer för hur behovet av avstämning och uppföljning av helhetsperspektivet i rättskedjan ska tillgodoses. En sådan åtgärd menar vi är nödvändig för att säkerställa kontinuitet och fokus i styrningen av rättskedjan. För vad kan det annars få för konsekvenser om det inte finns tydliga riktlinjer när analyser ska göras, vad de ska behandla? Ja, då kommer ju rättskedjeperspektivet att få stryka på foten till förmån för enskilda fokusfrågor. Och det kan leda till en ineffektivitet. Talman, i ett större perspektiv så bedömer också Riksrevisionen att styrdokument för olika myndigheter endast i begränsad omfattning har ett helhetsperspektiv när det kommer till rättskedjan. Rättskedjeperspektivet är inte särskilt närvarande utan målformuleringar med mera får vad man kan kalla en myndighetsnära inriktning. Och man konstaterar också i rapporten att kopplingarna till rättskedjeperspektivet minskat under senare år såväl i särskilda uppdrag till myndigheterna som i regleringsbrev. Och regeringen hänvisar sitt svar till andra i och för sig vällovliga åtgärder som vidtagits med samma syfte såsom utvärderings- och prognosuppdrag till Statskontoret och Brottsförebyggande rådet. Regleringsbreven spelar emellertid, menar jag, en sån central roll i styrningen av myndigheterna att dessa bör tydliggöras ytterligare med ett klart fokus på samordning inom rättskedjan. Och Centerpartiet menar därför att regeringen snarast måste åtgärda den påtalade bristen i regleringsbreven. Talman, jag yrkar bifall till reservation 2. Tack för det. Och då går ordet framförande till Mattias Ingesson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. En förutsättning för att kampen mot brottsligheten ska bli framgångsrik är att rättsväsendets aktörer i den så kallade rättskedjan lyckas med sina huvuduppgifter. Att utreda brott, gripa misstänkta och döma de skyldiga. Om inte styrningen, samordningen och fördelningen av resurser fungerar från polis och åklagare till domstolar och kriminalvård så kommer arbetet mot kriminaliteten i samhället att bli mindre effektiv med ökad otrygghet som följd. När polisen nu byggs ut behöver åklagarna åtala fler, domstolarna hantera fler mål och kriminalvården få fler att låsa in. Och då är det viktigt att de olika verksamheterna i kedjan får tillräckliga resurser. Regeringen har följt KDM-budgetens anslagstrappa så som vi förberedde den förra året. Och det innebär ju att polisen kommer få avsevärda tillskott 2020 och 2021. Men 2022 tycks det vara stopp. Och regeringens budget är dessvärre också otillräcklig för åklagarmyndigheten och domstolarna. Men effektivitet handlar ju inte bara om pengar.
inte om mängden pengar. Det handlar om prioriteringar, fördelning och styrning. Den organiserade brottsligheten måste mötas av ett ännu bättre organiserat rättsväsende. Enligt Riksrevisionen finns en medvetenhet om behovet av kedjeperspektiv inom Justitiedepartementet och berörda myndigheter, men styrningen tar ändå inte tillräcklig hänsyn till konsekvenser och effektivitet i hela rättskedjan. Riksrevisionen pekar på att Justitiedepartementets interna ansvarsfördelning och rutiner medför inbyggda risker för försämrat helhetsperspektiv och samverkan. Man konstaterar vidare att regeringens och myndigheternas övergripande styrdokument delvis präglas av ett kedjetänk, men att målformuleringar och uppföljningar i begränsad omfattning länkar ihop de olika verksamheterna inom rättskedjan. Kedjeperspektivet har inte heller varit framträdande i resursfördelningen mellan och inom myndigheterna. Och jag ska citera från Riksrevisionens egen sammanfattning. Citat: myndigheterna tycks inte i någon större omfattning beakta varandra eller kedjan som helhet i de överväganden som görs inför äskanden och intern fördelning. Riksrevisionen konstaterar vidare att det behövs övergripande uppföljning och analyser av rättskedjan i både budgetarbetet och i det löpande arbetet för att säkerställa styrning mot en effektiv rättskedja. Fru talman, jag ska citera Riksrevisionen igen. Analysfunktionen och budgetsamordningsfunktionen inom Justitiedepartementet fyller delvis detta behov. Sammanfattningsvis så rekommenderar Riksrevisionen regeringen att tydliggöra sin styrning med ett mer långsiktigt rättskedjefokus. Att säkerställa tillgången till uppföljning och analys och att öka helhetsperspektivet i kontakten med berörda myndigheter. I sin skrivelse som svar på den här rapporten från Riksrevisionen så välkomnar regeringen granskningen som ett värdefullt underlag i det fortsatta arbetet, och man instämmer helt i rekommendationen om ökat helhetsperspektiv i kontakterna med de andra myndigheterna. Men man instämmer bara delvis i övriga rekommendationer. I skrivelsen räknar regeringen sedan upp en lång rad med uppdrag och åtgärder som man har delat ut, som genomförts eller pågår. Och mycket av det som beskrivs är relevant och rimligt. Men det blir ändå otydligt. Regeringen verkar vara lite för nöjda. I utskottets ställningstagande så sägs det sammanfattningsvis att utskottet ser positivt på de åtgärder som regeringen har vidtagit och avser att vidta och utgår från att regeringen fortsätter att prioritera frågan. Inte tillräcklig. Begränsad omfattning. Delvis, delvis och delvis. Det här är ord som dröjer sig kvar när man läser den här rapporten. Om vi vill besegra brottsligheten så går det inte att satsa halvhjärtat. Så återigen, organiserad brottslighet måste mötas av ett ännu bättre organiserat rättsväsende. Fru talman, vi kristdemokrater, vi känner oss inte trygga med att bara utgå ifrån, som det står i utlåtandet, i betänkandet, att regeringen fortsätter prioritera frågan. Vi kan inte bara utgå ifrån att det blir så. Uppdraget behöver vara betydligt tydligare. Vi anser att regeringen behöver förtydliga och skärpa sina rutiner och riktlinjer för hur behovet av avstämning och uppföljning av helhetsperspektivet i rättskedjan ska tillgodoses. Och vi yrkar därför bifall till reservation nummer 1. Tack. Tack för det. Då går ordet framförande till Johan Persson, Liberalerna. Varsågod. Tack, fru talman. Rättsväsendet är ju på allas läppar dessa dagar. Tyvärr får man väl säga.
Vi har nu att behandla en viktig rapport om den så kallade rättskedjan. Ett begrepp som jag tycker är lite slarvigt, för ofta inbegrips till exempel Domstolsverket i detta. De är ingen del i någon kedja, de är en helt egen oberoende myndighet. Däremot är det viktigt att andra enheter som är tydligare brottsbekämpande, till exempel polis, åklagare och ytterst kriminalvård, samarbetar effektivt. Och att vi härifrån, i den mån vi styr över regeringen, ser till att pengarna och resurserna används väldigt effektivt. Rättsstaten är ju så viktig. Det är ju ett fundament i hela den liberala tanken att människor ska få rätt, kunna kräva rätt och att tryggheten ska gälla alla och inte bara de som är starka. Och när vi nu har en sån kraftig uppbyggnad av rättsväsendet, inte minst i följd av det januariavtal som vägleder inte minst budgetarbetet, där vi kommer se kanske 5, 6, 7 miljarder under mandatperioden ytterligare för att förstärka rättsväsendet, så är det också viktigt att vi håller i pengarna. Att vi ser till att vi får, ursäkta mig, rätt pang för pengarna. Och med detta menar jag naturligtvis att vi ska jobba så effektivt som möjligt. Och det behövs. Vi vet vilket utsatt läge vi har. Vi har en grov brottslighet som växer till sig, som är mer hänsynslös, där sprängningar och skjutningar rasar i höjden. Vi ser ungdomar som far fruktansvärt illa. Och då pratar jag både om brottsoffer men också om gärningspersonerna. För vi pratar ju om barn som är svårt störda och som naturligtvis det gick åt pipan för länge sedan, om man pratar om de här ungdomsrånen. När man lyssnar en del på rikspolischefen, som flera utskottet har lyssnat på idag, så är ju berättelserna utifrån fältet ganska speciella. Det är 12-13-åriga ungar som ser sig som gangsters. I kölvattnet av den stora satsningen Rimfrost mot organiserad brottslighet så dyker upp gärningspersoner som är 8 år gamla och brottsoffer som är 7 år gamla. 8 och 7 år. Man undrar ju, ja, var är föräldrarna? Vad hände i skolan? Vad hände i socialtjänsten? Allt det här, det är ett mycket, mycket allvarligt läge. Och ska vi dessutom lägga till internationaliseringen som gör att vi i ett gränslöst Europa i en globaliserad tid naturligtvis måste jobba ännu mer effektivt. Därför är den här rapporten viktig. Och kritiken är riktig och det är allvarligt att den behöver fastställas. Liberalerna har här deltagit och jag yrkar, för talman, bifall till reservationen. Vi tycker att det här måste tas på allvar, för det som då sägs, vi för till resurser, vi för till nya verktyg för tidigare ingripanden, vi skärper straffen, vi förändrar regelverket, inte minst när det gäller unga personer, och vi behöver göra ännu mer för att det ska vara tidigare och tydligare. Så är det ju ledarskapet. Och då är ju kritiken ganska omfattande mot Justitiedepartementet och därmed regeringen. Det handlar dels om att det saknas ett bristande ledarskap. Det saknas vägledande principer för hur underordnade tjänstemän på departementet ska agera. Det saknas vägledande principer. Människor måste tydligen gå omkring på justitieplanet och fråga vad ska jag göra om de inte vet det. Det ska ju ledarskapet bestämma. Så det är den första allvarliga kritiken. Och den måste regeringen agera på, för det slösas med medborgarnas skattepengar. Och två, så står det att man är väldigt, väldigt orolig över att den väldigt otydliga interna organisationen gör att man inte kommer fram med produkter i tid och otid. Eller i tid, utan det kommer i otid. Och det är ju kritik som vi ofta har här i kammaren, inte minst från liberalt håll, att det går för sakta. Saker bereds. Och lyssnar man på den här kritiken så står det ju här från Riksrevisionen varför det ser ut så här. Det saknas vägledande principer, det är då bristande ledarskap, det kan ju inte tolkas på något annat sätt, fast man lindar in det lite konsultsvenska. Och sen så är det den interna organisationen brister. Det är väldigt, väldigt allvarligt, fru talman. Bifall till reservationen 1. Tack för det. Och då går ordet till Fredrik Lund Samhäll i Socialdemokraterna framförande. Varsågod. Tack, fru talman. Sverige är i grunden ett tryggt land, men vi har problem som måste mötas med kraft.
Och därför har vi skärpt lagarna för att bekämpa terrorism, för att knäcka den organiserade brottsligheten och för att få mäns våld mot kvinnor att upphöra. Vi har här i kammaren fattat ett beslut om ett 50-tal straffskärpningar och bland annat skärpt straffen för grovt vapenbrott, vilket femfaldigat antalet som häktas för sådana misstankar. Vi har också skärpt straffen för bland annat grovt rån, grov och synnerligen grov misshandel och för de allvarligaste narkotikabrotten. Vi har ökat antalet häktesplatser, infört en ny sexualbrottslagstiftning som bygger på samtycke och inte minst gjort historiska satsningar på polisen. Myndigheten tilldelas nu de största anslagshöjningarna som någonsin gjorts med ett tydligt mål, att växa med 10 000 fler polisanställda fram till 2024. Och vid årsskiftet nu 2019 var det över 31 000 anställda i myndigheten. Den högsta siffran någonsin. Såväl på totalen som om man tittar på antalet poliser och antalet civilanställda. Det här är en ökning med nästan 3 500 fler anställda sedan december 2015. Allt detta är viktiga delar av en rättskedja och ett starkt rättsväsende. Fru talman, oron för brott och kriminellas framfart påverkar hela vårt samhälle och arbetslivet. Förtroendet vi känner för rättsapparaten och tilliten människor emellan. Därför måste samhället reagera tydligt mot brott och regelöverträdelser. Straff ska vara kännbara och upptäcktsrisken stor. Och för att bekämpa brott och skapa trygghet är det viktigt med en väl fungerande och kraftfulla myndigheter på rättsområdet och en rättskedja som håller ihop. Och betänkandet som vi debatterar här idag och hanterar, det är ju Riksrevisionens granskning av styrningen av den här rättskedjan. Jag tycker det är viktigt med ett helhetsperspektiv i frågor som rör rättsväsendets myndigheter, eftersom att allt så tydligt hänger ihop. Och jag har därför tagit del av Riksrevisionens slutsatser med stort intresse. Vad som händer i början av rättskedjan då ett brott anmäls kan ha inverkan hela vägen fram till verkställigheten i kriminalvården. Det kräver en förståelse för hur myndigheterna i rättskedjan utgör delar av en större helhet och analyser av vad det innebär för myndigheternas verksamhet och resursbehov. Och jag kan likt utskottet konstatera att regeringen på ett bra sätt tagit till sig de rekommendationer som Riksrevisionen i sin skrivelse till riksdagen har lyft fram och att man i den här skrivelsen från regeringen till riksdagen också tydligt visar hur man jobbar med att vidareutveckla styrningen av myndigheter i rättskedjan, digitalisera rättsväsendet samt utveckla den långsiktiga planeringen för de här aktuella myndigheterna. Ett otroligt viktigt jobb som riksdagen såklart ska följa över tid. Och intressant är det också att ta del hur man under 2019 för att förstärka det här rättskedjeperspektivet också gett uppdrag till Polismyndigheten, Åklagarmyndigheten, Domstolsverket, Kriminalvården och Brottsförebyggande rådet att bedöma framtida verksamhetsvolymer i rättskedjan och hur det här påverkar varandra och hur man skapar den framförhållning och den kapacitet vi behöver så att det inte bildas flaskhalsar. När nu politiken flyttar fram positioner kring lagstiftning, våra poliser blir mer effektiva, får starkare verktyg, griper fler kriminella, då behöver det där också funka i alla efterföljande led. Och jag tycker att man på ett bra sätt i skrivelsen till riksdagen visar hur man jobbar med de här frågorna. Och jag ser därför inget skäl att riksdagen ger något tillkännagivande i frågan och föreslår att riksdagen lägger den här skrivelsen till handlingarna. Tack så mycket. Tack så mycket. Då finns det inga fler anmälda talare. I debatten med anledning av justitieutskottets betänkande 14, Riksrevisionens rapport om styrningen av rättskedjan avslutades, svaret är ja.